först har den här prestationsångesten och sen kom jag i lite fel umgänge med vänner. Och i det umgänget var det också lite så att att må dåligt var nästan lite coolt. Och där tror jag finns i många, du vet, för ungdomar, för jag gick i 8:an. Alltså jag trodde att jag var hur gammal som helst, men man var ju jätteung. Man var ju bara ett barn. Men jag tror att i många umgängen så är det lite så fortfarande idag. Att man får mer uppmärksamhet av vänner och de stöttade den och jag blev sedd när jag faktiskt mådde dåligt. Så jag tror jag faktiskt ibland, helt ärligt kan jag säga idag, kanske överdrev eller gjorde så att jag mådde sämre än vad jag hade behövt göra.